Right, då passar lägger till. När jag åkte ner till Skåne så tog jag med mig jävligt mycket kläder. Jag tog egentligen med mig alltså säkert 80-90% av hela min garderob hemifrån i Stockholm. Grejen är så här att jag har så ofantligt mycket kläder hemma. Alltså överdrivet mycket kläder som jag inte använder. Vi snackar, alltså här har vi två säckar. Och det är liksom, jag vet inte vad, det kan vara en hollandströja, det är en massa jeans. Alltså kolla här, det är så mycket grejer. Här har vi bara jeans. Här har vi också jeans. Men vi har massa t-shirts, vi har massa tjocktröjor. Alltså det är hur mycket grejer som helst. Här har vi lite grejer också. Väldigt mycket kläder finns. Det är allt från Gant till Hollister, det är Ralph Lauren. Det är Gymshark, det är Nike, Adidas. Alltså det är alla möjliga typer av kläder. Det är obrandade kläder också, men det är så här. Det är massa grejer. Jag har två stora säckar. Sen har jag den här påsen som vi ska trycka ner de här kläderna i. Tanken är att först bara, men jag drar till någon sån här loppis, någon loppmarknad, och så säljer jag kläderna där bara jävligt billigt. Alltså så här sjukt billigt och bara bli av med dem fort liksom. För jag vet inte, alltså så här, jag har inte plats hemma i mitt rum med några kläder, jag måste bli av med dem. Men sen sökte jag runt lite, tänkte lite, men är det inte bättre att ge bort kläderna? Så jag sökte runt lite och eftersom vi befinner oss i Skåne just nu så hittade jag Skånes stadsmission. Och om jag fattat det rätt, vi kan gå dit och kolla. Skänka bort kläder, Malmö sökte jag på. Genom att skänka kläder, möbler och saker till Skånes stadsmission bidrar du till vårt arbete med människor som lever i utsatthet. Och det är skitnice, alltså det är en skitbra grej. Och det är det jag egentligen vill göra. Och jag hoppas att det här går till något bra nu, verkligen. Det är då Skånes stadsmission vi ska till. Jag vet inte riktigt hur det fungerar om man bara lämnar kläderna där och man snackar med någon. Jag har ingen aning. Och sen vet jag inte riktigt hur det fungerar om de här typ så här säljs på second hand. Eller om det är lite av det som säljs och lite av de ger dem bort. Jag vet inte i alla fall. Men alla kläder är i alla fall hela och rena. Så det är ingenting som är trasigt. Allt är helt nytvättat också. Och det stod att det behövde vara. Så Adrian. Ja. My man. Vi drar till Skånes stadsmission. Det stämmer riktigt bra. Sådär ja, nu drar vi iväg. Let's fucking go. Vi är utanför tror jag här, verkar det så. Okej. Kriminalvården måste förbi. Så jag läste på lite på vägen hit också. Ja, jag stannade och läste. Det är inte så att jag driver och läste. I alla fall, grejen är så här. Jag tycker det känns lite oklart vad, alltså hur det fungerar. För om jag har fattat det rätt så säljs typ det här, de säljer kläderna här, fast de säljer jävligt billigt liksom. Så det står så här då: Skånes stadsmission är en politisk obunden ideell organisation som utan vinstintresse bedriver verksamheter för människor i utsatta livssituationer som till exempel hemlöshet och missbruk. Jag hoppas nu att det blir något bra. Vi går in här och kollar hur läget ligger till, om de ens kan ta emot de där kläderna. Kanske är för mycket, I don't know. Vill ge liksom kläder i, kan man säga. Ja, så alltså, genom hela och rena. Jag har två stora säckar liksom i kläder. Alla är liksom hela och rena. Vad har vi det? Här var det. I buren. Här. Alltså vad är det mer för grejer man liksom kan ge? Kläder framförallt. Skor, det kan vara röttor, det kan vara snygg. Allt sånt som är bra för ett hem och så vidare. Förutom vissa saker som vi inte har hygien med. Till exempel madrasser, sängar, mattor och sådana här saker. Så vi ser här är böcker, läksaker, krukor. Elektronik och de som liksom som ni säljer också. De grejerna, hur vet man att kan vem som helst kommer ut och köpa det eller så? Ja, det är så. Ja, okay. Alltså det vi säljer här, det finns ju om du går runt hela kvarteret här så har vi en butik på andra sidan. Jag trodde vi var där och lämnade in det först faktiskt. Ja, okay. Men vi kanske vi var där på fel ställe tror jag förut. Just det. Sen har vi också fina butiker som man kan gå och handla framförallt av kläder på Trenden och Mobilia och här borta på Värnhem. All right. Ja men grymt. Tack så jättemycket. Ja men tack för det. Inga problem. Ha det bra. Min garderob är helt borta nu. Nej, jag har lite kläder kvar hemma, men det är så här, det är så mycket grejer. Tänk er att jag, du vet, man får hem kläder ibland och köper och sådär. Jag kan inte stycka in i garderoben. Det har legat, jag har haft så mycket kläder hemma så att det har legat kläder i mina föräldrars garderob. Det har legat kläder på golvet och grejer, så äntligen nu blev jag av med väldigt mycket grejer. Men alltså, du kollar lite på grejerna. Ja, det är nice grejer. Det är ändå nice grejer, men det är egentligen kanske skitsamma. Alltså helt ärligt, om du som kollar på det sitter på kläder som du har ingen aning om vad du ska göra. Man kan sälja på loppis och så vidare, absolut, men det här är ju... Det finns ju folk som slänger kläder. Ja, om det är helt okej, då varför inte ge iväg det och donera bort det lite? Ja, det håller jag med om.
Det är ny dag, det är nya möjligheter. Det är tisdag idag tror jag. Exakt, sen är det riktigt bra. Det har varit jävligt bra väder hela dagen. Det började med typ så här 24 grader och bara sol. Vi bara, vi drar till stranden. Klockan är 3 när vi bara, right, kommer hit. Och det är molnigt och blåser som fan. Men vi ser att det ska börja regna om en timme liksom. Man bara, okej. Okay. Men vi drar till ingen strand ändå. Det är vid Skanör strand. Väldigt långt ner i Skåne, typ längst ner i fucking Sverige. Har du bytt rör? Nej, det är vi byta rör? Ja, man kan då ha katalysatorslangen. Vad ska du göra? Ja. Men då släpper vi mer avgas ut. Jag gillar väl inte Greta Thunberg? Ja. Det skiter du. Jag mejlar Greta. Och du mejlar Greta? Ja. Det var lugnt. Ja, jag är typ kusin. Ja, jag gick i samma klass som henne så jag har beställt jävligt mycket pizza nu. Jag tänkte liksom käka clean mat när jag är i Skåne, men det är ganska svårt när man kommer hit liksom. Alltså, vi har utsikt över Danmark här. Så det är nice, man ser ju danskarna här över. Så snart drar vi över dit och köper lite saft. Vill du det? Det tycker vi. Vi behöver lite saft till vårt bullkalas på fredag. Bullkalas, ja, exakt. Oj, oj, oj! Har vi en Bianco. Ja, den ser riktigt störd ut. Schysst! Den som kommer nu här, det är den, min opinion, bästa pizzan här. Varför då? Därför att den är dyra. Som en sosse inte hade sagt så är det... Alltså nej bro, det här är inte pizza. Det här är banger. Det är något annat än pizza. Skanörs hamn? Nej. Bryggan. Ja. Bryggan Kallis, ja. Fucking banger ställe. Dra hit om ni är här, alltså det är fucking nice. Det här ska då vara den bästa enligt mig. Löjromspizza, vad tyckte du om den? Den är bra, den är fin. Det är inte ens pizza. Nej. Det här är... Det är en bakelse. Det är en bakelse. Alltså, typ. Det här brukar ju vara kallt, liksom. Man brukar ha det kallt, men det är varmt, typ nu. Ish. Det här är perfekt värme. Att gifta sig så jävla bra. Det här gillar vi. Så lägger vi till. Vi ska göra ett parkeringsvakts prank. Ni vet ju mycket om ordningsvakt och hit och dit. Det är ju bara mitt deltidsjobb. Så du har bytt... Jag har börjat extra knäcka lite som parkeringsvakt nu. Så vi har haft den här västen jävligt länge. Vi har aldrig gjort någonting riktigt med. Nej, men så tanken är att vi ska gå runt, lappa lite med folk med parkeringsvästen. Vi ska egentligen byta outfit helt på Anton. Det är han som gör det så jävla bra. När det sätter ordningsvaktsgrejerna och så vidare. Och jag måste bara ge en shoutout till Random Making Movies, RMN. Det var de som fick oss att bara dra igång helt på det här och tycka det är fucking roligt. Och boys, vart fan är ni? Kom tillbaka till YouTube. För det helvete. Ja, kom tillbaka. Det var ni som skapade svensk YouTube alltså. Hey, P-skivan saknas. Jag brukar ju inte vara så jävla noggrant med sånt, om man säger så. Men det måste ju göras såklart. Ja, ni har ingen P-skiva. Aj, aj, aj. Kanske vi har problem här, eller? Alltså, jag brukar vara rätt schysst med att sätta bot och sådär. Det är det. Okej. Till och från, liksom. Ja, det är tomt med p-skivor. Det är det. Det är det. Alltså, jag skulle kunna se mellan fingrarna idag. Ja, det skulle jag kunna göra. Jag skulle kunna göra det. Jag skulle kunna göra det, faktiskt. Vet du vad? Gör det i grej. Ja. Jag ser mellan fingrarna idag, men nästa gång vill jag se en p-skiva. Ja, ja, bra, bra. Och jag bara kollar så att allting ser bra ut liksom. Okej, så vi behöver inte ha lappen i... Det borde finnas någon skylt för det, va? Nej, jag inte. Det är dåligt skyltat där faktiskt, det håller jag med om. Ja. Okay. Du borde akta dig för gubbar som ser ut som mig i alla fall. Ja. För annars är det lugnt. Det är ju rena de här jävla fucking guldgruvan här. Fan, provision till mig alltså. Det blir nog bra jävla månadslön den här månaden alltså. Nej. Ta bort den, vad gör du? Vadå? Ja, vi har ni står helt jävla fel här. Ni står helt vi var tvåa snabbt. Vi har inte parkerat. Nej, men ni ska ha möt. Ni ska ha böterna alltså. Nej. Jo. Nej, ta bort. Hallå. Hallå. Den här står jävligt bra kan jag säga. En bra parkerad bil. Det vill jag säga. Rakt innanför. Allt är bra. Bra placering. Jag tycker om det. Fint jobbat faktiskt. Nej, inga konstigheter. Vad tycker du? Är det redan? Är det redan? Nej, vi har det. Ser du, Audi som parkerar ju för jävla bra. Ja, den står ju rakt och fint. Rakt och fint. Den är snygg. Jävligt bra parkerad. Det här kan vi diskutera länge kan jag säga.
Nej, jag vet inte, är det en bot på den här jäveln eller? Skriv en trevlig lapp. Bara en trevlig lapp, ingen bot eller? Precis, med vänliga hälsningar. BMW får inte köra hur de vill. Nej, gör det är jättebra signal. Ja, det ska jag fixa nu. Lägger man på här nu för tiden? Jag vet faktiskt inte ens på en. Eftersom du har... Jag ska vara helt ärlig, jag lallar bara runt. Bassett Burgers skickade mig ett presentkort. Vad kan det vara? Typ 2 månader sedan. De bara, vi såg att du käkade på Bassett Burgers i din Calorie Challenge-video. Så de skickade ett presentkort. Jag vet inte hur mycket det är på det. Men vi tänkte testa kortet nu. Du har käkat lite burgers. Vad tänker vi? Lite buffé typ? Ja, det blir lite buffé. Beställ in massa jävla skit. Eller? Ska köra så mycket? Lugna. Nej, jag vet inte. Alltså, jag har inte överdrivet hungrig. Men det är så här ändå. Vi ska testa det. Jag har inte käkat Bassett på jävligt länge sedan. Jag tror senaste gången. Det var nog i min Calorie Challenge-video, helt ärligt. Okej. I see you. Tjena, jag håller på att fundera, kolla på era bilder. Jag tar en sån 120 gram. The double gank. Jag känner mig kladdig alltså. Åh jävlar, där vill jag, såg så här droppar på ryggen liksom. Är det bra för kaggen? Det här, alltså det beror på vilket sätt kaggen kan få lite så här ovala former. Vad är det vi har framför oss här? En Oreo shake. Ja. Ja, det är glass, grädde, mjölk, Oreo. Är det här bra för så här? Är det här nyttigt liksom? Ja, ah, okay. Man får stora biceps då. Stora biceps. Precis. Ja, fan vad kul. Tack så mycket. Men bra. Okay. Jag vet inte vad det är. Det här är bara jag personligen. Men jag gillar inte räfflade på mig. Ja, det är lite Sibylla känsla. Vad tog du? Chili mayo? Nej. Mm. Nej, det är deras originalsås. Var den bra eller? Den smakar väldigt lite. Ja. Jag tycker den bra. Den här början. Jag vet inte om jag såg fel, men de har collabat med någon som är ute. Jag kan vara helt ute och cykla nu. Jag fattar inte. Det ser jävligt fint ut och gojsig. Vi ska testa. Hetta. Du vet att du bara ost och lök på din typ. Mm. Det smakar väldigt mycket kött. Min var jävligt god. Alltså jag hade typ kunnat haft lite mer sås på toppen typ. Alltså kolla här. Det var ganska torrt här uppe. Sen tog jag en till burgare. Och det är den här jäveln. Och det är bara en original bastard liksom. Ost, senap, lök, ketchup. Senap där. Pickles. Alltså det är en cheeseburger. Tänk dig Donkey Man som bara lite bättre. Lite bättre. Mycket bättre. Ja, det är bra. Ja, men burgers for life alltså. Ja. Det var nice. Tack så fan. Bastard burgers alltså. Det var jävligt nice. Och Bastard, jag tycker det är bra. För alltså det är så här, de finns överallt och så vidare. Men, jag ska ge dem en ärlig grej här. Det är ingen roast, utan jag är bara ärlig. Det är brödet. Det måste förbättras. Alltså, det var det jag minns från förra gången också. Det var skitlänge sedan jag käkade det. Brödet är blött. Jag tror det här är deras originalbröd överallt. Ja, det är klart. De har samma bröd. Exakt. Men jag tycker det är skitbra annars. Alltså, såsen är fett nice, bra utbud. Och vanliga friesen kan ju diskuteras. Men sötfriesen, fett nice, bra sås. Vanliga fries, jag gillar inte vanliga friesen. Typ. Jag tycker de smakar lite för lite. Men sötfriesen är skitbra. Skitbra. Så att, ja. Lyssna nu era jävla fucking koningar. Så här är det. Vi kommer hem från Jimbo precis. Och jag känner bara... Fan, vad var det jag köpte i butiken för 2-3 dagar sedan? Jo, jag köpte världens starkaste nudlar, tror jag det. Jag vet inte. Vad säger man? Give it or take it. Säger man så? Ja. Take it or leave it. Jag vet inte. Vi ska tydligen vara de starkaste fucking nudlarna någonsin. Och jag har sett att folk har big problems. Samuel har ätit dem i någon video tidigare. Jag åt dem i en video för kanske 2 år sedan med Cornelius och Theo. Mm. Kan komma ett klipp. Här. Som ni ser, jag mådde fan inte konung. Jag åt typ halva paketet, men jag har köpt ett litet paket. Eller nej, kanske var det. Nej, det här är... Alltså, lyssna, ja, det är standard, eller? Ja, det är standard. Lyssna, det som faktiskt är intressant här, det är att i ett vanligt nudelpaket så är det 80 gram oftast. Det här är 140 gram med den här jäveln. Jag kan ju tycka att det blir nog ganska jobbigt. Alltså, det är ju som 2 nudelpaket du kör i där liksom. Men det är inga problem, Men jag tänker att det ska vara starkt. Det här är ju starkt som in i fucking helvete. Jag ska checka upp det, tänkte jag. Visa att Samuel är pussy. Men den var du pussy i den videon? Alltså grejen, jag tror jag åt mer än Cornelis och Theo. Jag utkallar mig för att vara den koningen som kan äta starka grejer i gänget. Vilket jag tycker själv, för jag tycker det är gott. Men obviously... Oh, that's... Yeah. Hur mycket kommer man äta? Jag tror allt. Det tror jag faktiskt. Sen hur du kommer må, du kommer vara jävligt ont i magen. Du kommer förmodligen gå och björna ett par gånger. Jag tror men du kommer käka allting, det vet jag. Jag vet inte fan alltså. Jag har hört att det ska vara...
sjuka grejer. Jag tror lite mer än halva. Lite mer än halva. Du kör en halva. Har ett ont i bicepsen faktiskt. När vi var i Båstad, även om du sett en video, vi körde armbrytning i den här videon. Vi körde först med höger armen, sen med vänster armen. Efter den dagen, alltså vi båda har fått så jävla ont i våra bicepsfästen. Alltså det är helt jävla sjukt. Jag körde ben på gymmet nu precis och jag kommer alltså under passet, när jag bara lyfter vikterna till squatbracken så bara känner jag hur ont. Anton också svinont. Jag har ingen aning vad vi ska göra. Om ni har några tips, skriv jättegärna. Vi tog någon sån här, vi körde någon sån här jävel på Bickan igår. Vad heter det? Linux. Jag vet inte fan vad det här är. Men alltså det är typ som tigerbalsam fast jävligt mycket starkare. Alltså den sved så in i fan där alltså. Kändes lite bättre, men jag vet inte fan alltså. Nu kommer det här blastas lite. Den kommer mjuka upp nudlarna för er som inte har gjort nudlar innan. Jag vet inte. Finns det ens någon som inte äter nudlar än? Det sitter säkert någon här som är allergisk mot nudlar. Jag har faktiskt funderat på det. Hur säger man allergisk? Allergisk eller allergisk? Man skriver ju allergisk. Ja, men jag kan säga allergi. Nej, det är allergi. Vi växer det ämnet. Du, lyssna nu. Ni finns någon där ute som inte äter nudlar någon gång. Skriv i kommentarsfältet. Skriv kockelina. Okej, okay. Jag tror inte folk fattar det, men det här är mycket mer nudlar än vad ett vanligt nudelpaket alltså. Det är lite Norge alltså. Är det luktar starkt, mannen? Känner du hur det luktar? Ja, man, det är det. 3, 2. Får jag lycka nu? Jag vet inte. Harakiri hade sagt 5 minuter, men ingen senap, ingen ketchup liksom. Jag skiter i senap, ingen ketchup. Var det värre än vad du förväntade dig? Jävlar vad du körde! Okej, var det värre än vad du förväntade dig? Det kommer ju nu. Jag kan andas. Det är ingenting emot den här början. Ja, det är så. Början är... Det här är starkt. Det jag käkar det. Börjar den. That's Tom Hjell. Det är BS. Du ska rosta macken också. Du ska må bra till dig. Må bra till mig, mannen. Vad sagt som fan. Men. Jag tror det ska vara starkt här. Jag har sett de här amerikanska virusen och folk. Har sett sjuka grejer, men. Det var rätt sjukt. Det som händer är att vi ska på ett white party idag. Vi ska på 2 stycken white parties. Så vad fan är det jag har köpt precis? Jag har köpt några linnebrallor. Det viktigaste av allt är att vi måste hålla igång med vår fina drink. Och sen... Skruv på med den här jäveln. Så vi ska iväg på två kakor så att säga. Och det är vår sista kväll i Skåne innan vi åker hem tillbaka till Stockholm. Jag tänker att ikväll, då kör vi... Fan, all in alltså. Det här är min fucking outfit, mannen, C.O.M! Problemet är att Samuel, han blir obekväm och testar nytt. Han måste prova nytt. Kolla på han. Jag är model for Vogue, eller vad heter det? Vogue. Va? Vogue. Let's fucking go! Vi är då på en hästgård. Det är där vi befinner oss idag. Shout till Klara, tack så mycket för att vi fick komma hit. Vi var här och red häst för 2 år sedan. Och jag höll på att trilla av, det var skitläskigt. Jag vågade aldrig hoppa på häst. Nej, jag gjorde det. Jag smällde upp 2 bicep och sen hoppade jag ner. Okej, okay. Jäger och tequila. Oh, det är fint. Jag tar hem. Oh. Wow! Calm down, man! Börja Skåne! Tjena. Det som händer just nu är att vår taxi är framme. Grinden är stängd där borta så vi måste springa dit nu, sa man. Okej, och jag tog på mig hörselkåpor för att musiken är så jävla höger. Taxin är framme! Va? Men nu!
ont jag har i ryggen. Du får en sak att säga innan jag hoppar in i taxin. Hur gör man så mycket muskler som möjligt? Kyckling bort. Test du. Så där säger alla tv-kändisar. Jag födde upp 3 kycklingar hemma. Jag äter inte kyckling. Jag fick under min rygg för. Är du redo? Ja, ja. Så om du blåser in. Och sen så andas ut när jag låter. Ja, nej. En gång till, Men bror, ta min rygg sen. Nej. Kom igen Anton. Ja då, jävlar du, den knäcktes ut. Jag är för tjock för det här. Hästen. Hej då, vad kul att råkas. Hej hästen. Hej Goliat. Heter du Goliat? Vet du hur man hälsar på kallar på hästar? Nej. Så gör man, för det som håller på med hästar. Det som händer just nu är att vi är på väg till Höllviken. Vi ska vidare på ett partaj där helt enkelt. Öppna dig! Sesam, öppna dig! Sesam, öppna dig! En stor applåd för att de öppnade sig! Sen kanske vi kommer tillbaka hit. Hej Samuel! Ja? Du kanske kommer tillbaka hit. Va? Mannen, vi ska tillbaka hit. Är du helt hundra? Mannen, jag är fucking mer spikad än en 7 cm spik rakt i din bräda, mannen. Tjena Kingen! Tja! Var är du ifrån? Linköping. Linköping? Ja. Jag har kusiner härifrån. Ja, jag är vikingstans. Ja, exakt. Snyggt, vad gör du här då? Va, jag är bara ute och går lite. Ute och går? Mannen, du åkte hit för att... Vänta, får jag se på den lägg sen? Calm down, bro! Så här ligger till. Vi går här på en grusväg i Skånes fina vägar. Gator. Nu är det sista timmarna här i Skåne. Vi ska tillbaka där vi startade, på gården. Där hästarna var, där vi klappar dem. Fortsätta vårt race med saft och bullar. Så nu fucking flyger vi då med det här. Så vi står här och tänkte grilla lite korv här mitt i natten. Vi har en jävla massa korv här. Vi kom hit och vi hittade en jävla grill. Vi hittade en jävla guldgruva med det. Det är korv och bröd och en tänd grill för oss. Folk är på den sidan och kör sitt race. Och vi... Det här och plingar, mannen. Ska du ha lite smalisar? Gärna, jag vill gärna ha lite smalisar. Det här, jag vet om det är en Weber. Det kan vara... Den är homemade. Den är homemade grill, men jag kan säga att det är jävligt varmt och det är skön jävla bränna här. Alltså. De där shot kan han bära och sen ska de ha flex också. Men du tör vi ut hela jäveln! I bet mobile phone.